Herrlaget tar en sjätte raka seger och gör det hemma mot Modo på torsdagskvällen med siffrorna 6-3 och Karasman. Ja, hur summerar man en sån här tillställning? Vi tar det från början. En svängig första period får man ändå säga. Ja, första halvan av matchen tycker jag är lite svängig. Vi bytte chanser med varandra, vi kontrollerar inte riktigt matchen. Sen tycker jag sista halvan är ändå bättre, även fast vi bjuder dem på lite för mycket lägen kan jag tycka. Så, men skönt med tre viktiga poäng. Och du och dina kedjekamrater Mackan Karlberg och Oskar Lang, ni var inblandade i det mesta från start. Även Eva, säger du om er insats här ikväll? Nej, men det var bra tycker jag. Vi jobbade hårt och kuggade bra i varandra och sen fick vi utdelning idag, så det var kul. Ganska rejält med utdelning också. Ja, verkligen. Så det var roligt att vi kunde bidra offensivt här och hänga dit några puckar. Vad säger de? Mackans kväll, 1+3. Ja, det här är grym alltså. Det är kul för han skapar mycket lägen och det har han gjort ett tag. Så kul att han fick utdelning här idag också. Och utdelning, det fick du också till slut. Det kändes som att du hade en mängd med lägen och till slut satt den. Hur skönt var det att se pucken gå in till slut? Nej, det var riktigt skönt såklart. Jag hade mycket lägen idag och lika förra matchen också. Så, det satt hårt inne, men till slut så fick jag en bra pass av Olle där och kunna ge mål på den. Så det var skönt. Och kvällens seger tillsammans med att Linköping tar 2 poäng mot Timrå betyder att ni nu har 6 poäng ner under topp 6-strecket och en bra målskillnad. Vilket betyder ett bra utgångsläge inför lördags bortamatch mot HV och knipa den här kvartsfinalplatsen. Tankar inför uppgiften i Jönköping på lördag? Nej, det blir en rolig match. Vi ska fortsätta här och jobba på det vi jobbar på som sagt. Så det är bara att köra på och sikta på 3 poäng och fortfarande sikta upp på tabellen.